Ja, jag står här i köket nu. Spisen är varm och smöret håller på att smältas. Som vanligt på söndagmorgon så vill vi ju inspirera med lite god mat. Och idag så kommer den dessutom att vara nyttig. Två kockar har vi på plats i köket. Vi har lite otippat kanske, showartisten och designen, multibegåvningen Lars-Åke Wilhelmsson. Och hans goda vän, kostrådgivaren Joel Westgård. Välkomna hit, tack. Båda. Tack. Ett lite oväntat kockteam idag kan man väl säga då. Ja, det måste jag säga, för jag lagar inte mycket mat hemma alls. Nej, för nej. Mycket har man sett dig göra, men inte stå vid spisen. Nej, men nu är det ändring på det, förstår du. För nu börjar man bli så rund och fin och god. Joel är en bra form. Ja, jag är också en bra form. Rund är ju dock en form. Ja. Men alltså, helt ärligt, hur ofta står du vid spisen? Nej, väldigt sällan. Mm. Jag går ut och äter. Du går ut och äter? Men jag träffar ju, jag har ju flyttat hem till Furuvik nästan till Gävle. Ja. Och där jobbar Joel. Ja, vänta, var det klart nu då? Mm. Joel, han gör rätt ändå. Han, ja, jag tycker han är en naturbegåvning. Jag stötte på Joel inne på Systembolaget. Han jobbar lite extra där. Ja. Förutom då sina fina kostrådgivning, PT och allting så här. Ja. Och så tyckte jag såg så bra ut och var så snygg och så där och deffade armar. Så jag började springa med på Systembolaget än att gå och gymma med. För att träffa Joel? Ja, ja. Typ. Och hur kom själva liksom, första kontakten och den första öppningsfrasen? Hur, han stod och pratade med en kollega om ett recept. Och så hörde jag, gud vad gott det lät. Det var avokadosoppan tror jag, som vi ska avsluta det hela med. Aha. Och då sa jag, men gud, kan du sånt? Och då, ja, men och så började han berätta vad han gjorde. Och då sa jag, då vill jag lära känna dig. Ja, det var både för ditt utseende och för din goda mat. Skulle. Jag hoppas det var för maten. Ja, det hoppas du. Ja. Så vad har vi här då? För det här är inte den soppan vi pratar om. Vi ska köra bananpannkakor. Mm. Lite nyttigare variant än vanliga pannkakor. Mm. Framförallt för de som tänker lite grann på kaloriinnehåll och vill dra ner lite grann på det. Sen får du betydligt nyttigare varianter också med tanke på vitamintillskottet. Så på vilket sätt är den här nyttigare än en vanlig pannkaka? Ja, du har ju till exempel banan till exempel. Då får du mycket B-vitamin och C-vitamin. Mm. Nyttigt och stärker immunförsvaret. Mm. Sen är lite mer ägg in här också än vanliga. Så receptet är väldigt enkelt. Det är bara en mosad banan och tre ägg. Jaha, ingen mjöl? Ingen mjöl, nej. Sån ska man inte ha. Så ingen mjöl? Nej, det här räcker bara som det. Så det är nästan som en bananomelett? Ja, kan man säga, men jag tycker det är mer lik pannkakor. Ja. Mm. Och sen har man ju lite gott till dem med lite bär och grejer och sådär till. Så man... Jag tänkte köra lite hallon, blåbär och sen har vi även lite keso. Och sen det här, för... Vanlig grädde brukar många servera till pannkakor och då tänkte jag servera en cashewnötsgrädde istället. Okej, och den ska ni också visa hur man gör då? Ja, då är det väldigt enkelt. Man lägger alltså cashewnötterna i vatten i typ 2 timmar först så här, och tinar upp dem. Eller, ja, tinar, vad säger man? Alltså, mjukar upp dem. Sen kör man dem i en mixer så det blir en smet. Och så har man i lite mer vatten och så. Så det är liksom bara vatten och cashewnötter. Ja. Ja, men alltså, det låter ju gott. Och det känns lite grann som att det är nästan lite så här gay-tänk över det här. Man väljer bort mjölet och öser på med lite sån här nötfett. Och fast vi steker dock i smör. Mm. Ja, och det ska man egentligen inte göra, eller? Nej, men hellre vanligt smör än att ta något annat halvfabrikat. Och sen så tänker vi, för att smaksätta den här då, har man lite pressad citron på toppen bara. Mm. Och det här är tänkt som frukost eller som mellanmål? Eller du kan använda den till både... Före träning och efter träning är tanken. Med tanke på att du får lite snabba kolhydrater från frukten här då. Och sen ägg, mycket protein. Bygger upp kroppen. Ja, vad spännande. Vi ska ju laga mer mat under morgonen. Det blir inte bara pannkakor. Utan det blir tyvärr blir ingen vinprovning. Det hade jag väldigt besviken för att det inte varit någon vin. Det vill du ha på söndag morgonen. Inte när jag är med, då får ni ingen. Men så förutom den här bananpannkakan så ska ni även göra lax, säger jag där lax, borta. Ja. Och då är det en gratäng sen med broccoli då, som ska in i göra en broccoligratäng kan man väl säga till den laxen då. Och ja, avsluta med avokadosoppa som man också mixar upp då som är räker och löjrom och så där på. Det. Men det blir mot innan vi säger tack och godnatt. Ja. Och någon efterrätt, någon sötsak? Nej. Nej. Det här är väl det som man kan se. Man kan se det som lite krepsvariant. Så många tycker att det fungerar bra som dessert också. Ja, ja. Men väldigt roligt att ni är med oss och att det redan nu börjar dofta. Det är jag som är efterrätten. Jag tycker det är så fin. Love you. Så vad gör vi nu? Joel, berätta nu. Nu har vi klivit vidare på broccoligratäng. Ska vi klicka på nu. Broccoligratäng. Och till det ska vi göra en citronpepparlax med lite dill. Och det här är ju perfekt träningsmat. Som personlig tränare har man ju ofta kunder som frågar, men vad ska jag äta för någonting? Jag tränar jättemycket, jag behöver fylla på med energi. Ja, det här är perfekt lunchlåda att göra att ta med. Broccoligratängen kan nämligen kombineras till kyckling, lax, skaldjur. Du kan köra den till stort sett allt möjligt. Ja. Så jag brukar göra en sån här hemma som en bas bara. Och sen så tar jag det av hemma. Känner jag för kyckling för dagen, då blir den där och kyckling. Känner jag för lax, då blir den där och lax. Och den är så pass enkel att det är broccoli i formen och sen så häller vi på lite ägg och mjölk.
Jajamän, det är den där. Och sen så har vi pressat lite vitlöksklyftor över här. Så att du ska få lite sting på det. Lite antioxidanter. Ja. Du, när vi stod här och dansade, kände du att du rycktes med eller kände du att du var förskräckt? Det blev lite shake. Ja, lite shake. Vi måste ju säga det, han försökte få med mig. Han ska ju göra det här loppet nu, det här tävlingen. Inte loppet heter det väl? Det, här... det är en superior race heter det. Ja, vad är det för någonting? Det är en militär hinderbanelöpning. Oh, nästa söndag. Den går här i Stockholm på Kungsholmen. Ja. Så ska springa den med ett team jag har tränat nu i 4 månader. Mm. Och då har det även varit lite... att jag skulle hänga med. Det är alltså värstingövningar. Du kanske inte ska börja med just det. Nej, inte det. Jag har försökt det. Det ska man inte börja med såga direkt heller. Ja. Eller är det så att när man äter den här maten och tränar lite måttligt så blir man ganska fort stark? Kan det vara så det? Det är träning och kost kombinerat. Ja, för det hör ju ihop, det har jag förstått. Och det kan du fråga vem som helst. Det är inte bara maten ska ligga i fokus och sen så är det bra. Du måste träna kombinationen. Ja. Men de som tränar och inte tänker på vad de äter, de får inte de resultaten de vill ha. Men kan man enligt dig träna och äta lite halvnyttigt eller måste det egentligen vara hela vägen 100%? Det beror på vilka resultat du vill ha och hur pass snabbt. Mm. Vill du ha riktiga fina resultat och det ska gå ganska fort, ja, men då måste du vara noga på alla punkter. Mm. Hur tänker du? Jag är lagom. Jag vill ha lite kul att leva också för man vet inte hur länge man har näsan i vädret, tänkte jag säga, när man ligger där. Men det här är ju så enkelt för det är lite kul också för det blir gott. Men jag lever ju lite sen då med något glas vin då och sådär. Så att jag lever ju inte helt nyttigt. Nej, man måste ju få njuta lite grann emellanåt. Ja, njuta. Det håller väl även du med om? Ja, men jag unnar mig saker ibland också. Ja. Men det är inte att jag unnar mig någonting varje dag eller varje vecka, utan lite då och då. Inte varje dag och inte ens varje vecka? Nej, när man känner för det. När man har gjort sig förtjänt av det, då kan man få unna sig någonting. Ja, underbart. Du ska fortsätta laga mat här och förbereda laxen. Och sen kommer en spännande soppa, vet jag. Mm. Det blir avokadosoppa. Jajamän. Prata mer om det sen. Ja, nu ska vi äntligen få äta i Nyhetsmorgon, söndag. Jag satt fram emot det här. Mm. Ända sedan start faktiskt, när vi började grädda bananpannkakorna. Yes. Nu har vi både lax och broccoligratäng och en fantastiskt fin soppa. Mm. Berätta om den här. Det är en soppa gjord på en bas av avokado. Mm. Så avokado och lite hönsbuljong är tanken. Så har du i liten skvätt grädde och så har du även turkisk yoghurt. Får man smaka? Absolut, vi smakar. Den här är så suverän. Det här var det första jag lagade som Joel hade till mig. Ja, men den är god. Mm. Oj! Passar perfekt om det är lite sommarvarmt ute. Mm. Ja, men i och med att det är en kall soppa så gör det kanon till det. Ah. Och sen just det, de som vill ha någonting gott men ändå bra mat. Mm. Så det är ett perfekt alternativ. Lika som alla de här tre. Jag älskar avokado. Är det en bra grej när man ska träna? Är det rätt fett om man tänker? Absolut, det är rätt fett. Mm. Istället för att äta en massa friterat till exempel som blir fel fett då istället. Men att hitta dem från de här ingredienserna istället är det mycket bättre. Ja. Och här har du garnerat med räkor och lite... Stenbitsrom och sen så har vi gräslök på toppen och så lite dill. Ja. Och det är så himla enkelt. Det måste vara lite glamour också, vet du. Får inte bara vara... Nej, hardcore träningsmat. Nej, exakt, nej. Nej, det här ser ju också bra ut. Ja. Det är fin mat och god mat. Men har du varit med och lagat lite grann? Vi dansade ju en del också. Men jag har lagat. Mm. Men eftersom Joel jobbar med detta så fick ju han se till att jag gjorde rätt. Ja. När vi ska vara i tv. Och jag brukar ju inte ens laga mat hemma. Så då måste jag göra lite rätt i tv. Ja. Men jag har varit med och petat, ja. Men känner du att du har fått inspiration av Joel att laga mat hemma? För jag vet att du annars äter nästan frukost, lunch och middag ute på restaurang. Ja, jag gör ju det. Men när man får ihop det här och det är ganska lättlagat också. Då kommer jag ligga på recept.nu tror jag senare i dag på fyran här. Ja, det kommer du göra. Mm. Och då när man kan laga det och det är lätt och lite roligt, liksom, då är det mycket lättare att äta hemma. Ja. Och det är också roligt att äta hemma. Har en anledning till att bjuda hem folk till sig. Och så när man då kan, liksom, man blir inget svullig, man blir inte, känner sig inget trött, utan det är pigg mat. Liksom. Ja.